Vi har nu hunnit 3/4 av vår väg letandes efter semifinalister i Robot Wars. Splinter var med styrka och precision för stark för Eric. Stinger hamrade ner Hammer and Tong och lämnade sedan Bulldog Breed 2 gniende. Mousetrap var för stark för Something och därefter också för Little Fly. Vem som följer med till semifinal från ikväll får du veta alldeles strax. Fenomenet Robot Wars är tillbaka för att förskräcka och förundra. Och bara för att ni inte ska glömma bort det så tänkte vi förklara hur själva tävlandet och utslagning går till ännu en gång. Ja, alltså vi har 16 deltävlingar med 6 robotar i varje lag. Ett lag från varje hit går vidare till den stora semifinalen. Och i var och en av de 2 semifinalerna är 8 robotar med och 2 robotar från varje semifinal går vidare till... The Grand Final, the Major Final. Dessutom har vi 4 specialprogram i bakfickan som på ett särskilt sätt utsätter robotarna och dess förare för alla möjliga svåra utmaningar. Men idag så har vi ett vanligt hit med härliga lag och ni ska få skåda tidernas fulaste robot, tycker i alla fall jag. Ja, om vi bortser från Mickis lilla underverk här. Banshee från Huddersfield. Nu ger vi oss in i leken. Se då upp för 26-rankade Plunderbird 4 som möter Fatboy Tim och Vercingetorix, medan 10-rankade Spawn of Scutter möter Banshee och Nightmare. Allra först, Julia i depån. Well, I certainly wouldn't want to pick a fight with any of these guys for the melee. This is Spawn of Scutter. They've got 120-mile-an-hour worth of pneumatic spikage there. Looking to pick a fight with Plunderbird later, so they want to get through this melee. Here we have the Banshee team. Well, that's quite a creature you've created. Why the Banshee? What's the story? It's a female Irish spirit who's wailing, warns of impending death and doom. Ooh, modelled on Graham's wife, I hear. She'll kill him for that. This is the Nightmare team. It's their first wars. Last-minute preparations going on. Is it called Nightmare because this is part of a bed, isn't it? And it was a nightmare to build as well. And we've got motorway signs here, which actually reminds me of a roadblock. The winners of the first wars, it could bode well for them. It's Demolition Derby Day again. Hey, let the wars begin! Med en tryckluftsflipper ger de husrobotarna deras värsta mardröm så får de att kasta sig fram och tillbaka i sömnen. Har dessutom en självupprepande mekanism. Hiya, my name's Nigel. This is my neighbour Malcolm and his son Lee. This is our robot Nightmare. It's made of old bits and bobs, but mainly we've got a flipper at the front. We can drive upside down. We can go 10 miles an hour in any direction. And this is our first wars, and we did quite well in the qualifiers, so who knows what's going to happen. From Huddersfield, Banshee. Är långsammast i programmet med sina 8 kilometer i timmen. Tog 5 veckor att uppdatera från förra säsongens version som Shark Attack. Vapnet kommer från ett svarvningsverktyg. Hi, my name's Graham. This is Team Banshee. This is Alan. This is Richard. And this is Banshee, our second robot for these wars. What we have is a rotating barrel with 4 cutters on the side, which rotates at around 200 revs a minute. We're going to thrash shunt with this, definitely. On the top we have a non-rotating head, which have hypnotic flashing eyes. So if we don't get it with the cutters, the hypnotic flashing eyes will do. From Grays in Essex and seeded number 10, Spawn of Scutter. Har en tryckluftsflipper med en genomträngande spik. Kan dessutom köra upp och ner på sina 4 hjul. En startmotor från en vanlig bil driver den framåt. We are the Spawn of Scutter team. This is Luke, Graham and I'm Darren, and this is our robot Spawn. It's basically powered by 2 V6 starter motors, which means we've got probably more power than everyone else. We've got this nasty spiky weapon, which basically sticks it up the other teams.
The basic construction is all 25mm aluminium box section, all anodised in this beautiful gold colour. It looks better than the other robots, it kicks butt better than the other robots, and we're better looking than Plunbirds. And we're on. Roboteers, stand by. Lagen ser mer och mer konstiga ut och där har vi Nightmare med Nigel Paget, Malcolm och Lee Summers. Banshee-laget med Graham Walker vid kontrollen. Och sen Spawn of Scudder med Darren Ball, Graham Warner och Luke Chapman. 3, 2, 1. Där är då denna första utmanarmatch igång och det är Spawn of Scudder som direkt ger sig på Banshee. Den är helt otrolig robot. Den är ganska rörlig, påminner om mitt ex faktiskt. Helt still. Samma tänder. Här får den sig rejäl smäll, åker på skalle och huvudet är borta direkt. Ja, vad ska de göra? Så den står ju, kolla hur slow motion där. Där går den upp. Och där slår skallen i. Men han är Alan Marchington i teamet Banshee. Han har brukt den här skallen i lera. Det är en lerskalle. Otroligt att den håller ihop egentligen. Banshee ligger på sida i alla fall. Nu är det Nightmare som börjar jaga Spawn of Scudder samtidigt som Banshee tidigt i den här matchen redan är borta. De 30 sekunderna har väl gått nu och här kommer husrobotarna in. Rätt i skallen! Chaka Treo! Lyssna på publiken! De gillar den där träffen mitt i knoppen på Banshee och spöket lär inte återuppstå igen. Nej, men den är i lod. Ja, elda upp, elda. Ett eldat skalle har man hört talas om. Banshee-huvudet ligger där och Shanti framme igen. Vilka träffar är också Dead Metal och Sir Killalot och tar hand om resten av den här roboten. Ja, att den inte skulle gå långt i den här tävlingen, det hade man väl på känn. Men att det skulle gå så här fort. Jag misstänker att den åker ut. Jag tror att den gör, för den har inte mycket kvar. Den snurrande säcken. Sköt med expertkommentatorer. Här har vi i alla fall Nightmare som jagar Spawn of Scudder in i en av kontrollzonerna. De får leka ett eget liv där och det är ingen som ger sig på dem. Husrobotarna har följt upp med resten av Banshee från Huddersfield. Den i särklass fulaste roboten vi har sett så här långt, eller hur? Den där är väl inte så vacker. Det är väl ingen man tar med sig på Nobelfesten det här seklet. Nu är den uppe på arenaflippen, en level 2. Det är riktigt tur, ja visst får den det. Men den står upp fortfarande, trevligt. Banshee loses its head and goes out of the competition. So the moaning and wailing of the Banshee predicted only one death. Unfortunately for you guys. We didn't say which one, though, did we? You didn't. I tell you, it's a good job we got the gag in about looking like your wife before the battle. But we'll have it again, shall we? What's she going to say to that? Good question, that. Probably a relief. At least you won't have something to compare herself with. Exactly. We've had a bit of a facelift for the Banshee, but a little bit of makeup. It'll be bright as rain Friday morning. For the next battles, no problem. A bit of powder, perhaps a bandage around the head, just to replace that a little bit, and we'll be running again in another 24 hours. Oh, well, it's just a shame they're out then, isn't it? Banshee är borta, Spawn of Scudder och Nightmare går vidare. Nu har Micke träffat mycket celebert besök i Robot War-sammanhang. Nu är jag här nere med Chris Reynolds som är designer av alla de här house robots. Is he wounded? Yeah, that's what's happened. We've been fighting. He's got a leak in one of his pipes. These are hydraulic pipes, so oil's been squirting all over the studio floor. So we're just putting more oil in and we put a new pipe on him here. So it's the hydraulics, which is like compressed oil, which is what powers the snips here. So these snips are the type of snips that you have to cut people out of road accidents with. So only we've made a bigger pair of jaws so that it's easier for us to grab robots with it. Okay. I mean, my job usually is special effects. On the movies? Yeah, that's it, yeah. Sort of like TV and movies and things like that, yeah. So usually I'll be doing like blowing up cars or rain or anything that people think up for a particular show. When I look at, I think these look like art.
These are beasts of art. Yeah. Well, they were. Yeah, I mean they. Especially Matilda. Well, Matilda's good, yeah, but Kill-A-Lot's good as well. Kill-A-Lot's head is a good image for the program at the end of the day. Kill-A-Lot. It's, I mean, it's all on all the posters, on the sort of the toys. So, yeah, they've all got their own personalities. I mean, that was important when designing them in the first place, that they all had their own personalities and they were all very different. They didn't look like the competitors' robots, which in some cases are like metal boxes, but they actually looked like things that people wanted as toys. Okay. That's what's happened. This must be a dream job, isn't it? Yeah, it's a nightmare job sometimes as well, though, when they break down. Okay. So we're competitors. Did they break down often? Oh, yeah. The competitors are trying to make us break down, and we have to repair them. Thank you. Okay. Romans and Roboteers Vercingetorix are back for more damage, we hope. That's Beryllium carbonic alloy, if anyone at home knows what that means. Good news. Buzz Lightyear's wings are made of it. They've got a flipper, self-righter, and a crusher all in one, so could be good news for them. Fat Boy 10, new to the wars, welcome. This is a beautiful robot, probably the biggest we've seen. It's got pneumatic punching fists there, powered by windscreen wiper motors. It's driven by a wheelchair motor, I think, and it used to spin, which meant it could self-right, but it was overweight because it's so big, so those have had to go, so hazard for them. And look who's back, it's the Plunderbird boys. Hello, Philippa. Hang on, Brian, that's not Philippa. Oh, hello, Craig. It's not Craig either, mate. It must be the new girl. Oh, well, since you're new, these are the facts. We are the Thunderbird team, and that is Brian. And that is Mike. And this is our new robot, Thunderbird 4. Now, generally, we're very nice people. But genuinely, that's not a very nice robot. But, of course, we are here to win. Now, I understand one of you's blind. Who you been talking to? My driving's not that bad. No, I think she means me, Mike. Yeah, and? I only asked. On with the mellows. So what's she look like then, Mike? Very nice, Brian. Very nice. From the Isle of Wight, Vercingetorix. Döpt efter en hjälte från förr. Har yxan som också är ett gammalt vapen, men även modernt material som kevlar, toppar 8 kilometer i timmen. Hi there, I'm Ian Gear. This is Team Vercingetorix with our robot, Vercingetorix 3. This is our third war. Alistair here, he's our weapons engineer. He's controlling the big blade and the lifting beam. And our weapons coordinator, Tom. And this year we're gonna win. From Leighton Buzzard, Fat Boy 10. De vill att deras robot inte skulle likna någonting annat. 2 tryckluftsspikar, en rullstolsmotor och 2 vindrutetorkare. Hela klabbet för 3000 kronor. I'm John Lewis. This is my son Richard. This is our robot, Fat Boy Tim. He's built as a classic robot. He's got real attitude. He's got arms and spikes to blow the other robot away. Hopefully he'll have enough power to push him around the ring as well. He's running on a 36-volt motor and compressed air spikes. So we're just hoping he can do the business. From Alton in Hampshire and seeded number 26, Plunderbird 4. Deras huvudvapen är enligt dem själva fruktan, överraskning och en kraftfull spets. Toppfart på 24 kilometer i timmen från 2 motorer, skalet av flygplans aluminium. Det var mycket snack och liten verkstad förra säsongen när de var med sin Plunderstorm. De var mest overksamma skrytpellar. Thermidor var för stark och tekniska problem gjorde att de försvann. De är nu tillbaka med en mycket bättre robot och laget anlände i stil. De kom med sin robot till en icke namngiven flygbas i södra England. Vi består av Mike Onslow, Brian Kilburn. Ja, undrar varför de har glasögon. Är de efterlysta eller? Mike här, han är modellbyggare. Han har byggt flera Plunderbirds. Har en gång byggt Titanic i full storlek med hjälp av plast och gamla toarullar. Ja, har han gjort det? Jag brukar ha toarullar till något helt annat kan jag ta om för. Titanic? Han påstår i alla fall att han vet vad han gör. Sån där helikopter jag också åt. Det är en sån här vertolhelikopter. Banan kallas det. Brian är... Han anser sig själv vara en riktig professionell soffliggare som gillar currystark mat och att dricka öl. Han sköter lagets vapen och är dessutom synskadad.
Jo, jag ser det. Men det är så att göra en häftig entré, det är ju inte allt. Man måste ju ha en enormt bra robot. Thunderbird 4 har i alla fall sakta men säkert kommit hit. Och de har gjort en entré av sällan skådat slag. Alltihop inför Robot Wars-världens ögon. We are the Plunderbird team. And this is our new robot, Thunderbird 4. And we're here to teach you lot a lesson. And that is Brian Kilburn, who has a new product manager, and hobbies include dressing up and looking hard. And that is Mike Onslow, a mould maker and sculptor, who also likes dressing up and looking hard. So don't forget, the boys are back. Roboteers, stand by. Vercingetorix från Isle of Wight tar oss tillbaka till verkligheten. Fatboy Tin, John Lewis tillsammans med Säsong Richard. Och sen har vi då Plunderbird 4, Mike O'Brien. Man undrar vad de gör på helgerna. 3, 2, 1. Så är den igång. Utmanarmatch nummer 2. Fatboy Tin mot Vercingetorix. Fatboy Tin drar Vercingetorix bakåt där. Den kanske är rätt stark den här. Ja, alltså så där när jag var liten, då såg robotarna ut sådär. Så att det är lite roligt. Det ska bli intressant att se där vad han har här att göra. Det kanske är tanken också från det här laget som alltså har byggt en robot som inte skulle se ut som någonting annat. Och vi får ju faktiskt hålla med om det. Det ser inte ut som någonting annat. Det är 4 kartonger de har ställt på varandra. Där under levereras tvn, i mitten CD-spelaren och högst upp hörlurarna. Här åker den i alla fall in med kontrollzonen och det är direkt in till Sir Killalot. Det var väl kanske inte så jättelämpligt. Timber! Nu rasar den väl. Timber! Vercingetorix och Plunderbird 4 är båda där inne också och försöker välta Fatboy Tim. Jag tror ni är ganska tung i gumpen. Det tar på att få i kulden här. Men nu verkar den ha tippat och Sir Killalot får en riktig munsbit att hålla på med. Ja, det är så. Den är 2 meter lång också och mycket plåt. Den kostar 3000 kronor att bygga. Jag förstår det. Där får han en bra träff där. Vercingetorix får in sin yxa i botten på Fatboy Tin. Och nu kommer också Sergeant Bash. Nu är det till och med Plunderbird 4 är med och håller på, grabbarna. Kom igen. Nu är det 3 husrobotar på gång samtidigt mot denna Fatboy Tin som fick vara med en liten stund. Frågan är vad som blir kvar av den när den är klar. Den var ju 2 meter från början, kanske blir lite mindre. Plunderbird ligger också. Grabbarna med helikopter och allt. Plunderbird 4 som ska vara glada att Fatboy Tin redan ligger. För kommer de inte själva upp på rätt köl så är det ändå Fatboy Tin som var först med att bli orörliga. Och husrobotarna jobbar ju för fullt nu med att dissekera denna tingest. Och Plunderbird 4 ligger kvar där på sidan. Nu är den på rätt väg igen. Plunderbird 4. Jag fick hjälp att börja köra igen. Kom igen Plunderbird, något ska vi kunna göra. Fatboy Tin hamnar nu på arenaflippen alldeles strax. De jobbar febrilt för att lägga upp den för frågan är om de kan kasta iväg det. Ja, det kan de! Och Vercingetorix hängde med där också. Han ville ha kul. Han satt fast där. Han högg sig fast i botten på en gång och sen när flippen gick, ja då åkte den med där. Du såg det till vänster i bild. Här får den en gång till. Vercingetorix har lite otur där. Ja, han har lite valuta för pengarna. Han vill också snurra lite. Och kom igen, res upp det. Såja, imponerande självupprättande mekanism där från Vercingetorix. Och Fatboy Tin, ja den är borta. Det blev inte mycket kvar där utav plåtlådorna. Här har vi det återigen då, avslutningen där. Chant lägger in yxan mitt i ansiktet på Fatboy Tin. Well, 1 in the eye for Fatboy Tin. Plunderbird 4 and Vercingetorix go through. That is the first snail to have fought in Robot Wars. John here is going to explain what happened. The Fatboy Tin team are out, unfortunately. Talk us through it. Well, Fatboy Tim's so big he won't go in the shed, and there's not room in the garage, so we keep him in the garden under a big sheet. The snail must have got up inside. So basically the snail's been in Robot Wars, but he's still in there. When we took the cover off, he was just in the back there. Do you think he caused you the problem? I doubt. Oh, right, so talk me through exactly what happened there, engineering-wise. Forget the wildlife. Just the main battery lead come off, so once we lost all drive, we was at it. So it's just one of them things.
But look at that, you sneaked an animal in. Isn't that brilliant? It's priceless. We're taking back. My wife would kill me if anything happened to him now, so we'll have to go back in the garden. Ja, gör oss inte av med några sniglar i det här programmet. Eller Banshee borta sedan tidigare, nu också Fatboy Tin. Så här ser programsemifinalerna ut och Spawn of Scutter mot Vercingetorix Plunderbird 4. De tar sig an Nightmare. We're having a team meeting just before we go into the arena. Huddle together. What are your tactics? We're going to make them fly, just like we did with the birthday cake. And you want to get through this, don't you? Because you want to have a go at Plunderbirds. We do, yes. Yeah, I mean, it's old needle there. Yeah, we've got to sort it out once and for all, haven't we, really? Sort out who's the artist, That's it. Who's the artist? Who's the artist? Yeah. Can you see with those shades on? Yes, just about. Brilliant, Spores. Let's see what your T-shirt says. Resistance is futile. Our team from the aerospace industry. Are you feeling high design? Oh, yes. Yes, of course you are. And you won't be put off by their flashing hypnotic blue lights. I think that's about the only threat, really. They're only there to be smashed, really. Yes, they have got a spike that travels at 120 miles an hour, however. So? We travel 121, it won't catch us. Okay, well, that And I think it shoots over the top of us anyway. Well, let's hope so. Who's driving? Me. Let's see if your hands are shaking. Oh, no problem. No sweat, cool, calm and collected. Ja, skönt. Jag gick ut ur studion här för att ta lite luft. Det är skönt att vara här. Alltså, just det, här står de här, Plunderbird Team, de här grabbarna. Hello! Hello! What's up? What's up? What's up? We'll tell you what's up. Yeah. This is Robot Wars. We're not playing. We're going to really kick some robot butt. Isn't that true, Brian? Yeah, okay. Indeed. We don't do smiles because we're very serious people. Isn't that right, Brian? Indeed, we are. WWF! WWF wrestlers are pussies. I hope we can say that on Swedish TV. Ja, det är roligt. Det här är alltså de enda grabbarna utav de här som håller på verkligen och har haft en image runt. De har militärkläder och enorma bilar och enorma monster och enorma robotar har de och så. Så här ser de ut. What do you do in the spare time? This is our spare time. This? Yeah, and if you want to see real men, come and see Robot Wars. Never mind WWF. So in the spare time, you're always 24 hours a day. These are my robots and robots. Yeah, these are my pajamas. No kidding. Yeah. Isn't that right, Brian? He said, enough said. Ja, lite attityder känns det som. Alltså, de här grabbarna, de har ju allt. Alltså. De har häftig robot, de har bilar, de har till och med egna kläder, militärkläder. De kommer till platsen med helikopter. Alltså. Det är typiskt Plunderbird-temat. Alltså. Och så snackar de inte en massa rundsnack. De kör sina repliker och inget mer. Robot Wars handlar inte bara om mekanik och elektronik utan ibland också lite rollspel kanske. Ett sätt att fly från vardagen och vara någon annan. Vi gillar Plunderbird-laget skarpt. Men nu ska vi vara någon annanstans ett par minuter, men sen är vi tillbaka igen med Killalot och Matilda. Robotbibeln, vad är det du frågar om? Jo, de här kamerorna som sitter i husrobotar, de är häftiga att se. Ja, just det. Det är alltså, i husrobotarna så har de monterat in så kallade killer cams. Vi ska nu få träffa Toby Trackman som har ett av alla dessa specialyrken då inom Robot Wars-teamet. Han är så kallad killer cam-ansvarig. Här står jag med en kamera som har sett att det är en av robotarna. Det är alltså robotens synvinkel. Den här har gått sönder, har fått ett slag där. Pang! Och den är borta. Kaputt. Helt borta. Därför står jag med en snubben här som bland annat sköter det här med kamerorna i robotarna. Can you describe your work, job? My job is just to put the cameras on the robots so we get a sort of robot's point of view during the battles, and so I had to go in there and turn them on and load them up, make sure they're all working correctly. Okay, is this often happen? This is the worst one we've had so far, but yeah, there's been a lot of cameras that have got a little bit smashed up. Okay, do you like it? Is it fun? Yeah, it's not bad. It's not bad. I mean, I get to be in here with the robots and watch the battles from up here, so it's good fun. But it's hot in this little room. It is, eh? Yeah, no, Do you sweat? It's not really the nicest place. It's dusty as well. Are you nervous inside here? A little bit, because it shakes when the robots hit there, because they're big and heavy. So when Sir Killalot arrives, it's going to shake. Yeah, definitely, it rocks the whole thing. So, Thanks for this. Stage one, thanks.
båda rankade robotarna är kvar ikväll. Programsemifinalerna Spawn of Scutter 10:e rankat mot Vercingetorix. Och sen har vi 26:e rankade Plunderbird 4 mot Nightmare. Roboteers, stand by. Spawn of Scutter. Graham Warner i mitten, Darren Wall till vänster och Luke Chapman till höger. Sen har vi Vercingetorix, Ian Gear, Alistair Curtis och hans son Tom. 3, 2, 1. Kvällens första semifinal är då igång och det är Spawn of Scutter, den lite större roboten som ger sig på Vercingetorix direkt. Kom igen Vercingetorix, jag gillar det. Gå, bra slag, men den är stark Spawn alltså. Spawn of Scutter har väldig kraft i sin framfart och kör upp Vercingetorix direkt in och Sir Killalot. Ja, nu har de aktiverat honom, det är inte bra. Kom igen, stå mot honom här. Stick därifrån, run! Take the money and run! Stick, naha, nu sitter han fast. Ja, han har fått ett rejält tag där Sir Killalot. Där skickar han iväg yxan Vercingetorix och det kan få honom att släppa. Visst gjorde du det? Sir Killalot släppte taget om Vercingetorix, men Spawn of Scutter den bara avvaktar och hoppar in och tar nästa tillfälle att ge sig på. Men där, en bra träff från Vercingetorix mitt i kanylen på Spawn of Scutter. Mycket bra träff, där kan du hänga kvar. Försök att vrida nu så du har sönder hela Spawn där. Ja, lite eld också. Det är skönt, lite varmt om rumpan. Spawn of Scutter och Vercingetorix. Spawn of Scutter är helt överlägsen när det gäller styrka. Flyttar Vercingetorix hur lätt som helst. De sitter ihop och när det brukar ske då kommer ju också Refbot in och särar på de båda kombatanterna och det gör den också i det här fallet. Där ser vi Spawn of Scutter in med honom och Sir Killalot igen nu då. Vercingetorix får bara försvara sig. Ja, han får bara göra. Men jag misstänker att han har fått en skada. Jag tycker jag ser det på karossen där. På höger sida där. Ser du där? Någonting, där ser man det tydligt. Oj. Sir Killalots klo tror jag som gjorde den där skadan förra gången de var inne i det här hörnet. Nu är de där inne igen. Och Spawn of Scutter bara mal in Vercingetorix in mot arenaväggen. Refbot är där och försöker flytta undan Vercingetorix så att den kommer ut på det ena golvet igen. Och kan fortsätta att strida. Där kommer det men där ser vi också skadan på höger sida som Micke var inne på tidigare. Vercingetorix, kan den köra överhuvudtaget? Ja, jag tror det. Här jobbar man febrilt med vapnet. Kom igen Vercingetorix, kom igen! De har 3 husrobotar på sig. Nu blir det svårt för Vercingetorix att klara sig i den här matchen. Där kommer Dead Metals klinga. Ja, det är bra. Du gör ett hål. Där kan vi lägga in brev där. Bra. Vercingetorix, han är farligt nära gropen nu. Sir Killalot lyfter upp roboten och snurrar runt precis som han brukar göra. Han gillar att det blir show-off. Och han lägger nästa på flippen där. Bra! Vercingetorix står alldeles intill flippen. Han kan fortfarande röra sig lite grann med egen kraft. Men där åker flippen upp och den hamnar upp och ner. Och nu är den i husrobotarnas våld, det kan vi vara säkra på. Nu är det inte mycket kvar för den att hämta här. Och den är borta ur den här semifinalen. Det kommer att bli Spawn of Scutter som går till programfinal. För Vercingetorix handlar om att reparera och komma tillbaka nästa år igen. Vercingetorix turned into a fossil. The winners, Spawn of Scutter. It was going so well. I mean, it's like it looked like you couldn't get the axe out for a while. Yeah, it's a strong robot, that one. Yeah, and then all of a sudden it just started to pound you into submission against the barriers. It's a lot of power. Then pushed you into Killalot zone. And that's what caused the main problem. Yeah. Killalot has crushed the Lexan on the side, and it's jammed up the tracks. Yeah, it seems good move. Yeah, it's good tax from the other team, though, wasn't it? Hard pushing, gets you into Killalot zone, and you don't really stand a chance then, do you? No, not unearthly. And he took you waltzing again, spinning you around. You dizzy? No. We were still moving at the end of, just... Well, we did notice that, but, you're out. You'll come back next time, though, won't you? Yeah. You've had a good time. Of course we will. Yeah. What about you, young man? Yeah, I'm all right. You're not disillusioned, are you? Nah. You're going to build a bigger robot, aren't you? Yeah. A better robot. We're going to get them next year. You'll get them next year. Let's hear it for Vercingetorix. Cheers, guys. So, what was wrong with the old Scutter then? She didn't have a sharp enough tongue. Well, it looks like an overdeveloped pineal gland, doesn't it? Just coming out your forehead like that. It's our unicorn point. Tactics are good, robot strong. Yeah, it's used the same drive as last year, so it's just as strong, but we've got the weapon this year, so... New chassis, a lot lighter,
enabled us to incorporate the weapon. We didn't have to wait to play with last year. Yeah. So, well, you're through to the heat finals. Let's see how you do. Ladies and gentlemen, round of applause for Spawn of Scooter. So this damage that Spawn did to you, let's have a look. 2 little holes. Yeah. Well, what about this? Kill-a-lot, shunt, dead metal, dead metal, dead metal. But I think they did very well, though, don't you? Who? The house robots? Spawn. Nah, jammy. I heard you earlier Jammy. saying, oh, they didn't cause us any damage. It's not right. We nearly hit their gas bottle. They Well. nearly exploded. So, good tactic of theirs, though. We had the weapons, and they had the power. Well, that is the name of the game, isn't it? One of them's going to win. Yeah. And this time it was power. Hang on. I hear you might not even make it to the heat final. It's a bit touch and go. What happened is we thought we had a straightforward battery change, cylinder change. But once we got the batteries out of the way, we noticed the drive belt had snapped. And, like, you know, it could be... It does take a little while, but we, you know, if we get our finger out... Yeah, well, you've got a couple of minutes, and if I was sort of stand around and have a chat with you, nah, I wouldn't do that, would I? We could blame you, then. All right, get to work. Inget mer Vercingetorix. Spawn of Scatter går vidare till programfinal ikväll. Plunderbird 4 och Nightmare ska nu mötas. Roboteers, stand by. Nightmare med 14-årige Lee Summer vid kontrollen. Och sen har vi då Plunderbird. Plunderbird körs av Mike Onslow till vänster och Brian Kilburn sköter vapnet. 3, 2, 1. Där är det då full fart, framförallt på Nightmare. Plunderbird tar ett ärevarv direkt där. Ja, de här grabbarna, de ger mycket show över dem. Det är mycket show, så att säga. Show business. Gula Plunderbird 4 mot Nightmare. Nightmare som inte har fått något läge att komma in under och flippa Plunderbird ännu så länge i alla fall. Och sen ska de ju vara försiktiga med Plunderbirds vassa spets där. Ja, visserligen är det starkt, men det här är väl inte de 2 mest kompetenta robotarna. Men det är intressant. Nightmare är uppe och klättrar nu på Plunderbird. Ingen utav dem backar undan och där står de. Då brukar Refbot dyka upp och sära på dem. Och det kommer det nog att göra. Titta här. Nu kommer gropen redan. Ja, den är aktiverad. Nightmare och Plunderbird säras på där utav Refbot. Refbot brukar inte vara sen att fixa till det där. Nightmare försöker komma in under Plunderbird 4 och välta runt den om i sin flipper. Ja, där var det möjlighet. Bra Nightmare, duktigt. För jag gillar inte den här roboten. Men däremot snubbarna gillar jag. Vilken triumfsnörning där från Nightmare. Och Plunderbird, vad gör de då? Ja, de står på sidan, de kommer ingen vart och nu kommer Matilda. Och där är väl också Shantin till. Husrobotarna kommer nu att ge sig på Plunderbird med full kraft, den saken är klar. Och nu kan de få äta upp sin lite kaxiga attityd där, tror jag. Ja, de är lite kaxiga, men jag tycker ändå de är roliga, de har image och så han som sköter vetervapen, han är ju synskadad också. Shant får några riktiga träffar där på Plunderbird 4 som är på 4 hjul igen. Den är i alla fall på rätt köld, den har inga hjul, den har ju larvfötter. Och här kommer nu Dead Metal och gör en rejäl skada på Plunderbird. En riktig sågning som man brukar säga. Matilda finns där också och Shant kommer återkommande med sin yxa och smäller på. Och det lär inte bli mycket kvar. Det blir möjligen ambulanshelikopter för de här då när de får lämna arenan. Ja, eller så får de gå därifrån. Slakten från husrobotarna fortsätter och det är Dead Metal, det är Matilda och där kommer också Sir Kill-a-Lot. Men klon på Sir Kill-a-Lot får inte riktigt tag om Plunderbird där. Och han försöker allt vad han kan nu, Mike Onslow, försöka få undan Plunderbird. Han styr fram och tillbaka, men då kommer nästa husrobot och han är chanslös. Det är inte lätt att rymma från de här 3. Nej, alltså nu är det 3 elaka husrobotar. Jag tycker bara synd om Plunderbird just nu. Och nu är han i det där greppet också. Jaha, lycka till. Där blir han vän utav Sir Kill-a-Lot. Ska vi se om Kill-a-Lot kommer tillbaka, får ett rejält grepp här och kan göra sin traditionella snurrning. Han brukar göra det när han får tag i någon av utmanarrobotarna som inte går vidare. Då tar han några riktiga varv. Här kommer det. Det måste ju vara dans på fredagskvällen. Ja, det är dans på Brännebrygga. La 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 la. Ja! Efter en makalös entré från Plunderbird får en inte lika imponerande avslutning. Dearie me,
Plunderbird 4 have a bad dream. The nightmare goes through. Hey, you've been making a lot of noise in the pits about how well you're going to do, how you're going to beat everyone up. You're not making so much noise now, are you? Well, it's a slight mechanical malfunction, but actually before we leave you for this war, we'd actually like to make some noise of our own. Right, listen you lot, follow me. Shout out loud, make lots of noise. Shout out loud, make lots of noise. There's damage to be done by the Plunderbird boys. There's damage to be done by the Plunderbird boys. Gonna stamp on you, gonna hit you hard. Gonna stamp on you, gonna hit you hard. Gonna send your robot to the breaker's yard. Gonna send your robot to the breaker's yard. What's the word? Plunderbird! Thank you very much. We will be back. I'm sure you will, lads. Nice cheers. Look up yourselves. Well, you got rid of the noisy lads. Yes. You're through to the final. Yeah, it's nice to be the underdog and win. And you're taking on Scudder, so it could be a decent fight. That he's not that hard a robot. Although he won't thank me for saying so. No, he probably won't. No, but we'll give as much as we can take. Were they giving you a bit of verbal back there as well? In the kindest way, yeah. We can cope with that. Oh, you're being very generous. Ladies and gentlemen, give it up for Nightmare! Thunderbird, you must be gutted. Well, due to the ignominious intervention of the house robots, we have a little superficial damage. How do you think the other team did? Nothing that some sticky back plastic won't solve. But still, we're a little miffed and think that some retribution is in order. But don't forget, we will be back. I tried. Julia, för guds skull, lägg undan mikrofonen nu innan de börjar sjunga igen. I Plunderbird 4 som alltså är utslagna tillsammans med Vercingetorix. Finalen då, ja det blir mellan 10-rankade Spawn of Scudder och Nightmare. There's 2 robots left standing, but only one is going to walk out of the arena. It's the 3rd and final round. Right, are you ready to race? Oh, yes. Took you a while. You're Indeed. literally having to go straight into the arena. Yes. Is it sorted? It is sorted. Yeah, Nightmare are going to find out what a nightmare is. Yes. Yes. You've got your 5 kilonewtrons of piercing spike. They can't go in without the hat and the glasses. Come on, team. No. Get it together. The image ain't Excuse me. Coming through. So you'll be the ones having a nightmare, according to them. in their dreams. Fighting talk. So we don't need any last-minute prayers then? Or, No, they do. They do? They do. Yes, come on, boys. Tell them to go and get down on their hands and knees and pray. From Leicester, Nightmare. From Grays in Essex and seeded number 10, Spawn of Scudder. Roboteers, stand by. Nightmare. Nigel Paget, Malcolm och sonen Lee Summer vid kontrollen. Sen har vi Spawn of Scudder, det är Darren Ball som förare, Graham Warner i mitten och Luke Chapman. 3, 2, 1. Kvällens final är då igång. Det är Spawn of Scudder mot Nightmare. De kraschar ihop direkt. Det är en smäll direkt. Bägge heta. Någon vill ju vinna. Det är ingen rundsnack om fika. Spawn of Scudder skickar in Nightmare. Champion åker först och främst på en smäll själv. Men vad händer med Nightmare? Den står helt still här. Och där får han en smäll. Aj. Det måste hinna undan där. Chant kan ju förstöra den till ingenting. Stick därifrån. Stick. Dra. Nu har du problem kan jag tala om för. Med den uppe i Kapernaum. Oj. Chant, jag är rädd för att Nightmares drömmar om en finalvinst här redan är borta. Det är en mardröm för honom nu kan man väl säga. Utan tvivel. Ja. Att vara på arenan och känna det här slagen mot sig. Det här, vi känner ju förtvivlan med killarna i Nightmare. De hamnar på arenaflippen och nu lär väl få sig en rejäl flygtur här. Där kommer den och Nightmare hamnar upp och ner. Visst, de är helt borta. Det här gick ju snabbt som frugan sa. Vem behöver självupprättande mekanism står där under? Ja, de skulle jag vilja säga. Ja, framförallt den som nämner brukar ofta klämma det. Nightmare, här kommer Sir Kellalot från hans kamera.
kommer vi nu att få följa med när han plockar upp Nightmare för sitt lilla triumftåg runt i arenan. Sir Kellalot regerar verkligen. Ja, det har du rätt i. Du har lärt dig. Det är bra, Janne, för det är han som är chefernas chef. Han delegerar i sitt arbete naturligtvis och låter Dead Metal göra det första här. Ställer honom över flamgropen Nightmare alltså. Nu kommer Sir Kellalot och petar till lite. Han var inte riktigt nöjd med arbetet. Sen kommer också Matilda här. Och Chant vill också vara med och leka. Det lär inte bli mycket kvar av Nightmare när de är klara. De har en verklig godisstund just nu. Jaha, där åker gropen upp. Då är det väl klart. Bra, Chant. Bra tryck där. Då. Kan en grop åka upp? Ja, så du märker ord. Jag är exalterad ju. Ja, det är vi alla, tror jag, som tittar på den här matchen. Exalterade Nightmare blir direkt slaktad utav husrobotarna. Här sitter den fast hos Sir Kellalot igen. Sir Kellalot är den på väg mot gropen som då har kommit upp. Här snurrar den först och visar publiken hur duktig han är. Och det är han verkligen, Sir Kellalot. Nu är det frågan om vem som ska förpassa Nightmare ner i gropen. Jag tror att det blir kungen själv. Visst. Ja! Han lägger upp en... Nej, det blir var Chant! Cease. Easy peasy, like taking candy off a baby. Spawn of Scudder are through to our series semi-finals. Need to try me? Well, it looks like you do. I need an electrician. What went wrong? It's just, you've come so far, you've done so well, and then poof. We have no idea as yet. We don't know what's fell out. Because it just died. It never really got We had going. the big bang at the beginning, and after that it went dead. Was it supposed to wake upside down? It would have Yeah, done. it would have done. But that didn't, so that's not working either. Well, nothing's working now. You call Nightmare, but you'll be having a few bad dreams about that for the next few months, won't you? Possibly, yeah. But we'll be back. We'll be back. You will be back, and we will back. like to see you. Ladies and gentlemen, let's hear it for Nightmare. Oh, yes. Oh, yes. Oh, yes. You the men. You the men. You the men. We the men. You were series semi-finalists last time. Yeah, we're back there again. And you know me, in a previous existence, I was very fond of Scutters. You're doing really well, though, aren't you? Yeah, that's it. Well, I mean, Spawn of Scudder, I mean, he's back to avenge his mum, which is what we said last year when we went out. Son of Scudder will return. And so far, it's going according to plan. It's So far, yes. Ladies and gentlemen, let's hear it for Spawn of Scudder! Well, the crowds go mad when Robbie Williams soars, but it can't match the screaming on Robot Wars. Bye-bye. Nu måste vi tyvärr säga adjö för den här gången, men till er och vår lycka är det inte långt tills vi ses igen. Vi har många fler race och det börjar fyllas på nu i den andra semifinalen, men vi har fortfarande 4 program kvar i grundomgången. Vi ses om en vecka. Hej då. Ciao. Nästa vecka i Robot Wars träffar vi Wild Thing som är rankade som nummer 11. Som då bland annat får möta Steel Avenger. Och så ser också 27 rankade Sir Cromalot. Mer underbara fighter nästa vecka i Robot Wars. 10. Nu med krona eller